tänkte att det kommit en rostfläck. Jag kände inte igen den där, men det var en skalbagge. Så går den bakre dit bort. Först och främst ska vi titta här. Se att det ser ju väldigt fin ut. Här brukar ju kunna vara hur mycket avlagringar som helst. Jag kan inte se några uppenbara fel här. Samma sak här, jättefint innanför locket. Ovanligt fint. Sällan det ser ut så här.